jag väntar du på? Jag hoppar fallskärm genom vattnet. Va? Jag drunknar ju nu. Var fan är vattenytan? Det är ju för fan här. Eller förbannad. Ja. Vi fan verkligen åker och snuddar vattenytan här nu. I vattnet! Jag är i vattnet. Jag kommer upp. Oh shit, vad händer nu? Jag kan inte styra. Jag stiger rakt upp. Dropping now. Stand by for Titanfall. No. Oh, är det den där bilen vill du ha? Kosta, du dog av det där! Nice. Där var du, ja. No. Är du kvinna, du åker vid ner åt sig. Oh. Jag kommer inte upp. Åh, oh, fan. Här. Åh, oh. Oh, oh, jävlar! Ja, ja, ja. Det här var också en av dem. Ja, ja. Problemet med det här var att det var inte mitt fel. Okej. Okay. Kan du lära dig att gå, jävla? Det är gulligt, jag har många här. Jag känner mig inte så säker just nu. Nej, min vinge åkte av! Se vad vi borde köra. Nej, fy fan. Åh, jag fick jag tjejmen för. Nej, inte. Det var så jävla vackert att se. Det är lätt att få. Ja, för dig är det hopp här. För det är ju hopp här. Barb. Åh, oh, jävlar. Jävlar, nej, åk ut i vattnet. What?
Nej, jag åker i vattnet. Fan. Fan, kommer åka ut i vattnet förutom att i kurvan. Men hur fan? Va? I kurvan här så finns det en kant och så är det vatten där. Den sista kurvan. Den där spiralkurvan. Det finns ju ingen kurva där. Per, du är staket för fan. Nej, Per! Det är ingen staket, det är en liten vägg. Och eftersom du har världens bästa hållning med din jävla bil så behöver du inte oroa över det. Men jag åkte rakt in i den och åkte över kanten. Behöver ju fan inte bombas bara för att du är bättre på allting. Jag bara kör med Hermione Granger. Kom in. Åh jävlar vad mätt du såg ut. Jag botade kul! Vad fan träffar honom? Kolla vad jag namn! The lift is up where we belong. Oh yeah, where the eagles cry. On your bike. Fy fan. Genom att köra bil. Och ge fan i att krocka hela tiden. Kör man bara bra i en bil så är det liksom, då får man mer och mer i skillnad. Så det finns inte kommit att ta tag på dig, men det kommer gå. Nej. Åh jävlar, kolla han pratar. Hallå. Du får få mig att veta här kvar. One on one deathmatch bland förra. Du menar inte två fot? Jag sa ju faktiskt knuffa på.